Snart ska ni få klättra upp i pyramiden igen, men först en liten hälsning här från en kompis. Elin och Oskar, jag hejar på er så himla mycket. Och ni förtjänar verkligen att vinna allt ni drömmer om. Ni är världens bästa, ni vet att jag tycker om er som fan. Kom igen nu. Linnea Claesson håller på er och det gör förstås vi också. Dags för er att återigen få klättra i drömpyramiden.